Hej, Johan Falk heter jag, mattelärare på Rudbeck i Sollentuna. Jag underhåller en serie skript man kan använda i Google Docs eller Google Drive för att sköta elevmatriser, kunskapsmatriser eller bedömningsmatriser, vad man vill kalla dem för. Ganska smidigt. Jag tänkte i den här videon visa hur det fungerar om man ska skicka ett mail till sina elever. Om du har en lång lista med elever och skicka ut någon uppdatering eller meddelande eller säga här är länkar till dina matriser. Så kan du göra det med Student Matrix, och du gör det genom att använda ett Google-dokument som template, en mall för det här. Som standard, om du kopierar den här master template-historien, så får du en mall som ser ut så här. Om du går till config så står det key for email template. Så är det någon fin grej här. Så finns det en länk som jag tänkte vi ska kolla in. Här är ett Google-dokument som ser ut så här. Någon form av meddelande som du kan skriva precis hur du vill. Och sen så här var så står det sån här grej. Column-2 inom hakparenteser. Column-6 inom hakparenteser. Det är saker som kommer att bytas ut mot det som står i dina elevmatriser. Vi master dokumentet där vi ska se. Om vi går till studentfliken här. Så har vi kolumn A, B, C, 1, 2, 3. Sen ligger 4, 5 dolda här, 6, 7, 8, 9 och så vidare. Du kan plocka in data här från varje elev genom att skriva till exempel kolumn 2 för att plocka in studentens namn här då. Så kommer det hamna där. Studentens matrislänk dyker upp här i kolumn 6 och så vidare. Skulle du vilja lägga in fler saker och skicka ut någonting som är dynamiskt anpassat eller byts ut för varje elev, kan du lägga till fler rader här eller fler kolumner här. Det gör du precis som du vill. Så, det var det. Om du vill ändra på det här, använd en annan template, för den här är kanske inte helt lyckad att använda till dina elever. Då bara antingen startar du ett nytt dokument, eller så tar du och kopierar det här befintliga och så kör du därifrån. Du kommer behöva ta det här ID:t här uppe i URL:en för dokumentet och klistra in i configen här, så att Student Matrix vet vilket dokument du vill använda. Och det var det. Så kan du använda mail. Glöm inte bort att du kan alltid gå in här, Student Matrix, Help and Version Info. Oj, oj. Gud vad mycket text, det var faktiskt fullt för att ta henne på. Men du kan alltid gå till tinyurl.com/studentmatrix, så kommer det till lite hjälpsidor och grejer om det här. Vi ses i en annan video. Hej då!